teckna film på julafton, det tycker jag inte funkar alls. Julen, den ska ju handla om traditioner. Men som nu till exempel, nu ska jag ju gå ut och köpa tidningen. Och jag ska faktiskt också kila ut en liten sväng. Sitt kvar. God jul i stugan! Finns det några snälla barn? Hej, hej! Va? Här kommer tomten! Det brukar ju vara... Det brukar bara vara en. I år är det två tomtar. God jul önskar nya tomten. Men kolla här då, tjejer!